Hallå allihopa, välkomna tillbaka till kanalen Nils Goti Geek Out. Och här idag nu då, så är det ett litet specialavsnitt. Jag befinner mig nämligen i Linköping ute vid Tomby köpcenter. Och jag ska strax då träffa James som ni kan känna igen. Ni som har sett tidigare avsnitt från Linköping från cirka dryga ett år, ett till två år sedan. Kommer att känna igen honom, vi har haft med honom, vi har pratat VS1 om dagen och så vidare. Superkunnig kring det mesta som har med skotrar att göra helt enkelt. Jajamän hörni, vi är tillbaka. Då ska vi se. Jag har fått en rapporter här nu på att James är på ingång och han kör ju hemifrån sig nu då, ut med tian hit och så ska vi ses här. Sen ska vi också möta upp Jesper som också har en James-moddad VS10+, vilket blir väldigt kul för då kan vi snacka och jämföra båda två och sen ska vi ge oss ut och köra lite grann också. Så vi ska hålla lite ögonen att när James kommer så ska vi börja med att byta några ord med han då. Grymt hörni, vi håller ett öga. Yes, här kommer han ju. Jädrar vad den går nu. Vad fan har du gjort James? Den är lite snabbare än vanligt. Jajamän hörni, välkomna tillbaka och kolla här nu då. Nu har vi ju Mr. Skrämma upp skotrar himself här. Hej och välkommen James. Tack så mycket. Du har ju varit med ett par gånger förut i och för sig, så du är inte helt obekant ansikte. Kanske för de nytillkomna tittarna, men om vi tänker tillbaka ett par avsnitt så har vi ändå pratat lite skotrar förut. Jo, men vi har pratat en del skotrar och kört lite skotrar och sånt i gamla avsnitt har vi. Precis, bland annat var vi ute och körde en VS11, Nami, och sen har ju du även varit en del i att min tia blev så bra som den blev. Inte bara idag, utan när jag först köpte den. Du har ju faktiskt installerat styret där också. Ja, precis. Vi bytte ju styret på den. Det var ju... Det är en av sakerna måste göra på VS1, för originalstyret är inget vidare, det är för kort och det glappar. Ja, fällmekanismen, jag tycker inte det är någon skotertillverkare som har bra fällmekanismer. De flesta brukar glappa efter ett litet tag. Ja men så är det. Det är problem med fällmekanismer. Fäller man styret så kommer det glappa liksom. Det är en fråga om tid. VS1 är väl det sämsta kanske, men alla gör det med tiden. Precis, de är lite träliga helt enkelt, de rackarna. Men vi ska ta en titt här nu på... Eller titt, det är inte så mycket vi kommer se egentligen. Men du får gärna berätta, vi har modifierat den här. Och det jag säger när vi, för det låter ju bra att jag har varit en del i det. Som att jag hade gjort någonting liksom. Men du får gärna berätta, det är ju faktiskt du som ligger bakom den här monsterskotens prestanda som vi har nu. Vad har du gjort? Det första vi gjort är att bygga ett rejält batteri till den. Originalbatteriet är på 60 volt, 20 ampere timme på din skoter. Då. Nu har vi slängt i lite högre spänning så vi har 75,6 volt fulladdat. Så det är 66 volt nominellt ungefär. Och 35 ampere timmar. Så högre spänning, är det här som gör att vi får mycket mer utkraft också i motorerna nu då? Det är inte bara spänningen. Spänningen reglerar främst toppfaten. Det är hur många ampere du drar från batteriet som bestämmer accelerationen mer. Och det här batteriet klarar ju också av betydligt mer effektuttag än originalbatteriet. Så själva VS1s egna batteri, det är ett bra batteri men det är inte riktigt lika bra som det här då? Ja, precis. Det är väl kanske hälften så bra. Okej, det är så pass alltså. Och sen vad är det mer då? Varför får vi då fine topphastigheten, spänningen, men vad är det som gör att vi spinner med däcken till exempel nu då? Det är ju samma motorer. Motorerna som VS1 använder från fabrik är kraftigt överdimensionerad faktiskt. Så man kan trycka ut mycket mer effekt i dem. Men för att få mer effekt i en motor så måste det byta styrenhet eller kontroller som det heter i folkmun. Okej, så kontrollen avgör egentligen uteffekten då, kort och gott. Så vad har vi gjort för skillnad där? Hur mycket gick det ut förut och hur mycket går det ut nu? Förr så gick det ut ungefär 4 kilowatt, dryga 4 kilowatt i toppeffekt. Nu ligger vi nog en bit över 10 i alla fall. Det här kommer innebära att det är egentligen... Eller ja, vad kommer det innebära? Du kommer bränna mycket gummi. Så jag ska redan nu börja bunkra upp med nya däck då? Ja, ett lager på PMT är inte dumt att ha hemma. Var det en tidigare kund till dig? Jag tror inte han tycker det gör något om vi nämner han vid namn. Det är Jesper då. Han kommer väl vara med lite senare också. Han har väl tydligen gått igenom ett x antal däck som jag förstår det. Ja, han känns som däckdräparen här i stan faktiskt.
Han har till och med fått däckdräpan. Ja, okej, okay, vad spännande. Men vi kan väl ta en titt på dem också då. Jag ska klippa ner en scen där, så kan du väl berätta under tiden. Ja, det är PMT-däck. Det är radialgummi. Det är bra grepp. De är mjuka att köra på. Du kan köpa lite lägre tryck så du får ännu bättre grepp. Och vad ser vi mer här? Vi ser lite större bromsskivor. Du kör 160 mm skivor istället för original som är på 145. Och inte bara skivorna, utan vi har ju Magura bromsar också. Som du får betydligt bättre känsla i dem, och de biter lite bättre. Jajamän, okej. Det var lite kring bromsar och däck då. Det blir helt enkelt fetare bromsar. Vad är det för konstig pinne som sitter här då? Det är ju en styrdämpare. Det är ett tillval som många uppskattar på VZ. I och med att en VZ är inte jättestabil i högre hastigheter. Så en styrdämpare kan göra lite nytta. Och speciellt då eftersom vi har hotat upp den lite grann. Ja, precis. När jag har tänkt på det någon gång när man kört lite snabbare så där, då har det väl funnits tendens till wobbel. Men den här pinnen hjälper till och håller det lite stabilt. Då. Och den kan man väl även då, som jag förstår det, justera lite efter smak och behov. Ja, men precis. Du har ju liksom en liten ratt här vid där du ändrar hur mycket den ska dämpa. Men egentligen är det bara att ta ut och köra nu då. Ja. Jungfruturen då? Ja, för min del då. Ja. Och är det något jag behöver tänka på? Det står ju liksom inget... Är den avstängd nu kanske? Allt är ju typ i toppen. Nej, nu den är... Vad står det? E00. Och sen... Ja, precis. Men den är nog inställd på högsta effektläget nu. Ja, vi ska ta en liten försiktig tur här. När vi ger oss ut sen så ska jag hämta hjälmen också. Men bara vid första anblick nu då så... Det där hade jag inte... Ja, kanske lite grann innan också. Men ja, jag tar väl en liten runda här nu då, ja. Så får du vara med. Du behöver inte kuta efter eller något, utan jag kommer förbi igen sen. Ja, om jag inte kraschar in i husbilen där borta. Jajamän hörni, nu ska vi ge oss ut och köra lite. Här står då en InMotion Climber och sen den muterade V-sätten då. Så egentligen vi ska åka och besöka Jesper nu. Försöka Jesper, och han har också en muterad V-sätt, så vi får se om det blir en liten kraftmätning efter vägen nu då. Och nu sticker vi. Högra vid. Vi kan inte åka till Jesper med en spärrad, muterad V-sätt. Det går inte. Vad har du gjort med den här egentligen? Hur löser vi det här nu? Vi får en hemlig knappkombination. Som vi helst inte ska avslöja då kanske. Ja, det klipper du bort antar jag. Nej, men vi gör så här. Ja. Upp, upp, ner, vänster, höger, B-start. Testa nu då. Nu var det lite mycket. Ja, nu funkar det. Sportknappen som var lampan. Nej, DDM. Ja, att den lyser ju här nu. Ja, alltså den lampknappen har ingenting med lampan att göra längre. Nej, okej. Okay. Det är lite grann att lära om sig. Ringar du Mario? Men Jesper, du har ingen styrdämpare på din bil. Nej. Du är lite coolare då. Han är lite coolare än jag. Liksom. Ja, men jag märker faktiskt att det behövs ingen styrdämpare. Jag bara klappade en 720 styret. Ja. Så gick det hur bra. Men du är med bredare styret nu va? Ja, jag fick. Ja. Nej, men alltså det köpte jag ju med när jag köpte den från början. Ja. Och då, bara då tyckte jag det var jätteskönt. Jag hade aldrig åkt. Ja, jävlar och namma. Vi lagliga och köpte tillbaka. Ja, jag vill inte dra på mig uppmärksamhet nu. Jag kan inte fly så fort ändå på den här. Jag känner fortfarande obalansen liksom. Ja, så vänja det så. Ja, men jag tänker som du säger att när man plattar till däcket lite med.
Ah, ska vi upp där? Det är lugnt, jag kommer i kapp. Hur många skotrar hade du med dig? 3-4. Vad säger du? Hur många skotrar hade du i bilen? Jag såg inlägget igår. Ja, 3-4. 3. 3. Jävlar, bara, ja, vilken tar vi idag då? Oled upp. Bara, vad fan, det var en rolig hobby det här. Det måste man ju ha lite att välja på. Alltså, jag älskar den här hobbyn. Den är så jävla rolig. Nej, jag försökte sälja min 9 plus nu till James dock, ja. Men han var inte så sugen. Nej, jag har ju haft en 9 plus. Ja, men du kanske vill ha ett nytt projekt, menar jag. Ja, jag har gjort ett projekt. Men ja, men igen då? Alltså, det du skulle nog behöva en sug så. Du skulle behöva en jojo och testa att trimma sönder. Nya bromsskivor och bromsklossar. Ja, allting är ju sproilans. Jag hör det. Och, så det var väl där vi kanske skulle stänga ett öga på sen bara då. Men... Så där blir, ja. Men så där är det alltid alltså när man får nya. Jag har märkt att man får bromsa lite och slita ut dem lite. Så blir det... Inkörningsperiod. Har vi gamla slakar igen? Ja. Vi ser vad jag har i batterin. Nice. Vi kanske är nästan klara. Ja. Vi kanske är nästan klara. Ja, men vi har min också. Din är ju lite mer jag på. Yes. Så, ja, vi är tillbaka. Nu, vad heter det här området? Slaka. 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 Och James och jag har plockat upp Jesper här nu. Däckdräparen. Däck- och bromsbeläggsdräparen. Yes. Men lite snabbt bara, James, vad mekar du med nu? Vi håller på att justera dina bromsar lite grann. Ja. Och det är inte för att jag har blivit någon bromsdräpare, utan det är bara att de ska styras in lite. Eller man kan, ja, precis. De ska ju vara i så perfekt vinkel som möjligt. Mm, för bästa bromseffekten. Ja, för att slippa missar och sånt där. Kanske är en blivande bromsdräpare. Ja, vi får väl se. Och en däckdräpare. Vem vet? Det ligger ju lite farans riktning. Det är lite ganska Det ligger lite i farans riktning att man kommer att... För det var väldigt skillnad på uppgraderingen nu. Mm. Det är väldigt lätt att få till lite däckspin och sen också måste man ju bromsa därefter liksom. Precis. Titt, här står ett av James tidigare projekt. Då. Det är Jespers. Kan jag visa den förresten? Ja. Jag måste bara komma. Ja, precis. Det var filmen hela. Ja. Inte ful sida. Nej, det gör inget. Nej. Nu kommer det också. Nej, för det vi säger det. Det är och här är ju en tidigare VZ10 plus den gulsvarta varianten. Och den är ju också upphottad så in i helvete. Glöm inte visa framhjulet. Ja, just det. Framhjulet skulle kunna titta. Vi ser här, det finns ingen tillskymmelse av mönster kvar. Och tittar man på mina hjul nu, nu är de här helt färska för sig, så ser ni lite skillnad. Men som sagt, jag har ju inte hunnit med att dräpa mina däcken. Och sen, här har vi ju climben då, men den blir ju lite av en... Ja, man ska, det är fortfarande en riktigt vass skoter, men i jämförelse med de här två nu så är det ju... Ja, det är en liten klen hyrskoter nästan. Det är ju en extremt stor prisklassskillnad. Nu pratar vi ju om ungefär, vad kan det vara, en 20 000 i prisskillnad, va? Ja, om inte annat bara original, men sen med alla moddningar vi har gjort nu. Så jag misstänker att du också landar där någonstans för in. Ja, jag har ju även bytt mina stötdämpare. Så att jag har ju justerbara både fram och bak. Och sen Magura bromsar. Precis, och sen hela batteri och eldelen. Batteri då, som, och controller. Som gjorde att den vart vassare bara där. Precis. Coolt. För kännedom. Vi behöver en stjärnmejsel. Just det, för det här skruvsar. Alltså, ja, nu måste jag ju fråga då. Vad händer, Jesper? Jag har bytt ut en av mina skruvar bort till en stjärnmejsel. Och den har inte vi med oss. Ja, det var ju tydligt. Okej, den satt inte ens åt, så vi gör ingenting ändå. Har du lagt kniv? Nej, ingen kniv. Jag måste få upp det här. Alla... Mäckande grejer så saknar vi just det. Hårda inbromsningar, va? Mm. Det är ju bara...
Det här är något gäng, Johan, du kanske vill kolla hur kul det ser ut här. Det här är ju en vanlig... Den här ska ju vara ihålig egentligen. Och där har du den. Fullt med bromsbelägg damm. Vad innebär det där då? Att man inte ska bromsa så hårt, för då sliter du på bromsbeläggen väldigt snabbt. Just det. Och det ser man ju, det är samma sak som det här. Det här är bromsbelägg som har liksom smulats upp på grund av hastiga inbromsningar. Kameran rullar. Kan du berätta lite snabbt, James, vad du gör? Jag lyfter bromsar. Ja, men du sa något här nu. Var det inte det här bra broms? Vi har lite en ny fräsch bromsvätska, och när vi drar upp den gamla så ser vi att den är lite grumlig och missfärgad. Den ska vara inte gärna se ut, nej. Ska vara gul och klar, men det är den. Ja, precis. Nej, det ser jag ju nu. Och vad beror det här på då, Jesper? Det ska jag vara ärlig, så har jag faktiskt ingen aning vad det beror på, om jag ska vara ärlig. Men vad jag skulle misstänka så har jag väl med att lite för snabba inbromsningar skulle jag väl misstänka att största. Ja. Och sen när vi såg beläggen förut så var ju inte de heller så fräscha. Nej, utan de har vi nämligen här då. Och här kommer vi tillbaka till hela den här grejen med broms. Och sen ser du ju på bromsbeläggen att här har man en kant. Se om man kan visa det. Du har en kant här och sen har den jämnats med sidan här, så den har ju skippat en bra bit av broms. Och på den här så ser vi att här är det bara metall. Här har vi ingenting som skyddar. Så det är bara metall som jag har bromsat på. Och det är förmodligen därför bromsarna inte har funkat. Nej, för det var lite slagt förut när vi stack iväg, så det gjorde inte så mycket när du bromsade, men nu har du färska belägg på. Ja, och sen är de lite halvt rengjorda. Det är toppen, nu ska vi se hur lång tid det tar innan de försvinner igen. Ja, men det här får ju bli en återkommande service även för min del. Jag ska bara bli lika duktig på att mecka som de här två då. Men, ja, okej. Okay. Då är vi tillbaks och nu sitter vi alltså med James där och Jesper. Det är ju delar ur Linköpingsligan. Precis. Eller, det hittar jag väl på nu kanske. Ja, hur som helst. Varför vi sitter här nu, det är ju för att det som är intressant här nu är att min Viasa 10 Plus har alltså blivit moddad här. Men även Jespers 10 Plus, den svarta, har ju Jesper också, eller James också varit på och moddat då. Så att jag tänkte att vi kan göra en liten jämförelse dem emellan. Och James, du får gärna berätta här nu. Du hade på samma sätt som på min då, så har du bytt både batteri och kontroller på Jespers tidigare. Ja, precis. Hur stor skillnad är det på hans batteri nu mot mitt då? De är faktiskt väldigt, väldigt lika. Han har något mer spänning på sitt batteri. Något mer spänning, men inte till och med lite mer än vad jag fick, ja. Lite mer, ja. Vad innebär det? Har han den värsta skotern nu alltså? Nej, så kan vi inte riktigt säga. Det har ju hänt lite sen vi byggde Jesper-skoter. Ja. Din skoter har något mer modern elektronik också. Ja, okej. Okay, har lite mer moderna kontroller. Just det. Så det kan jämna ut sig ändå kanske. De går nog hyfsat jämnt skulle jag säga. Ja. Kan det vara så ändå att han har fortfarande... För spänningen hade påverkat toppfarten, sa du, ja. Mm. Och sen själva amperen ut till motorn av acceleration och ting, va? Ja, precis. Just det. Hur ser den ut? Går det att säga någon skillnad här emellan just nu? Så just nu är de inställda ganska lika. Jespers inställd något mer. Ja. Din är fortfarande nedställd. Ja, precis. Vi är lite rookie mode sådär. Ja, lite rookie mode. Din har mer att ge, så att säga. Just det. Och det är mjukt. Precis. När du moddade din och Jesper, hade du kört någonting i liknande väg förut? Jag hade ju en Vizetia original, en 28 ampere från början, som jag körde med, som jag tryckte ur ett bra kraft ur. Men det är inte samma, du har bytt den till, har du haft den till? Nej, utan nej. Är det den här? Det är exakt samma, den jag har gjort, den modifierat min, lackat om min och fixat och uppgraderat bromsar, bromsskivor, bromsbelägg och så vidare och så vidare. Hur upplevde du skillnaden då, när du fick tillbaka den från Jamesen? Ja, jag har ju nog aldrig kunnat bränna mitt framdäck så snabbt som jag har gjort nu vid den här tiden. Precis. Ja, där har vi ju redan sett lite exempel på där. Ja. Ja. Och jag har även sett lite videos på däcket och det är inte mycket kvar i vissa fall. Det var lite roligt faktiskt att se. Ja, och James, vad tror du nu då? Är jag på väg att bli lite av Jesper-förare? För jag har ju varit en ganska defensiv förare ändå. Ja, men det är inte omöjligt. Överlag under tiden vi har hängt ihop så att säga. Med lite mer kraft så...
öppnar det nya möjligheter. Men är det lite också att with great power comes great... Ja, men precis, jag tänkte säga det själv nästan. Responsibility. Det är ett ganska bra citat. Ja, det passar i så många sammanhang liksom. Mm. Ja, men det är väl det också att hänger man med Jesper lite mer, då kanske det blir... Då kanske han får lite konkurrens i att dräpa däck. Det finns nog chans. Men jag har svårt att tro på det. Jag byter däck 2 gånger i månaden ungefär. Två gånger i månaden. Ja, du har ju ett försprång också. Jag känner mig ju fortfarande lite vinglig för PMT-däcken. Det tyckte jag var väldigt stor skillnad. Det känns lite grann som att man gungar lite på dem nästan. Mm. Och nu har jag väl justerat styrdämparen lite. Ska se hur det känns. Men den gjorde ju också sitt att det varit lite styvare. Inte lika följsamt i svängarna. Måste jag säga. Mm, och den... Jag tror jag körde ungefär cirka 5 mil på originaldäck innan jag bytte till PMT-däck. Ja. Och sen nu utöver det så har jag väl kört en 10 000 kilometer ungefär på PMT-däck bara. Skulle du kunna gå tillbaka till originaldäcken? Nej, då? Nej, aldrig. Once you go PMT, you never go back. Precis. Ja, ah, okej. Smart! Nej, nice. Det där var smart! Det var skönt det här var för benen. Då ska vi se. Då ska alltså... Jag måste stå Direktdräparen ska alltså köra lite in-motion climber här nu då. Och då får James lite avlastning från kroppen. Men han kör ju alltså Jespers 10 med ganska schyssta stötdämpare på mig. Så han slipper alla vibrationer nu. Ska vi se. Ska bli kul att höra vad Jesper säger här sen. Vad har du för första intryck då? Ja, för det jag hörde. De här var riktigt skön, alltså. Saknar du inte stötdämpning och sånt också? Det kan jag säga, det kändes direkt att dämparna, det fanns inga. Nej. Och James, du fick ju hoppa upp på hans 10 istället som dessutom har mycket ganska fina dämpare. Ja, precis. Vart är dämparna? Ja, du får gärna... Det går inte att hoppa lika mycket med den där. Jag spelar lite snabbt här nu. Mm. Du körde ju nu de sista kilometrarna här med Climburn. Ja, men det stämmer. Kan du berätta lite om din upplevelse? Jag har faktiskt en extremt skön och fin skoter att köra med. Det enda nackdelen som jag skulle vilja säga är dämparna. Att det inte finns några dämpare på den. Så man känner allting som du kör på och... Det enda litet gruskorn som går in i kroppen lite. Ja, men annars så får den en... Den får en 8,5 och 10 av mig faktiskt. Ja. För den är fin, den är enkel och den är vänlig och uppförsbackar är det viktigaste. Ja. Den axar i uppförsbackar. Precis. Och det är det viktigaste. Ja, men det är ändå ett bra betyg. Jag tror det är så de flesta, jag tycker jag pratar med, beskriver den också. Mm. Just. Man får leva liksom med att den inte har dämpare. Man får tänka på lite vart man kör. Precis. Men i övrigt är en väldigt kul skoter liksom för att vara en små skoter också. Ja, det är bra. Och sen är det ju, märkte jag även att batteriet är ju inte dåligt. För att nu har ju vi ändå åkt från stan till Slaka och sen tillbaka. Och vi har ändå legat och tryckt ut hastigheten som den här skoten klarar av. Och den ändå håller hela vägen. Hur mycket är det kvar? Tre pluppar kvar. Jag hade 4 nu med sista raksträckan här och tryckte ut. Och det... ja, men jag var också 37 km i timmen kom jag upp i. 3, 2, 1, kör! Och så, är du beredd? Redo? Nej, inte egentligen. 1, 2, 3. Jajamän hörni, tack för att ni har varit med nu. Det var allt för dagens video. Ni ser här, skotrarna ligger packade. Nu ska vi splittas upp här, jag ska köra hem James och vi har varit ute på en riktig jävla åktur och det är ju det ni har fått se nu. Vi mötte Jesper, vi har testat hans trimmade, min trimmade 10. Ja, det har varit så skoj och ja, jag vet inte vad jag ska säga. Och är det så här nu att man vill se Jesper då, eller mig, jag kanske gör det också. 200 likes, tumme upp, då spränger jag ett däck när jag har lärt mig hur man gör. 100 likes, då gör Jesper det. Han vet inte om den. Men han lär ju se det här också så småningom. Så tryck tummen upp vid 100 tummar. Så ser jag till att komma hit igen vid ett senare tillfälle. Och sen så filmar vi och tittar på när Jesper spränger upp ett helt däck helt enkelt. Han har ju en vana av det vid det här laget. Så.
Och glöm som vanligt inte, har ni rosa video så tryck dem upp, kommentera gärna, skriv någonting kul om videon. Och sen prenumerera och dela med kompisar och så vidare. Alla ni tycker borde se det här. Så ska jag och mina skotar ta och be oss hemåt nu, så hörs vi i nästa video. Ha det gott!